Hej allihopa, Niklas Rydback heter jag. Jag är nyaste tillskottet på Trend än så länge. Jag har varit här i 6 månader på måndag. Ja, precis, fast anställd. Ja, det har vi inte diskuterat ännu. Jag ska prata lite om Vision One. Ett område som jag har jobbat med i ungefär 10 år, inte bara med en produkt, med flera produkter. Men det är någonting som jag tror är riktigt intressant, och det är det vi måste ta tag i för att få visibilitet som vi har pratat om hela dagen idag. Det här har vi tittat på lite innan. Var började Vision One? Det började ju som en endpoint detection, extended detection and response. Där vi tittade på endpoints, vi tittade på mail och allting sånt här. Och många kunder som man pratar med, de tror att det är ett aktivt skydd. Och det är inte det handlar om. Det här handlar om visibilitet. En endpoint protection, den blockerar. Men den visar ju faktiskt inte riktigt vad som har hänt i det hela. Den säger, hej, jag har blockat ABC. Vision One kan visa oss, hur kom den in, vad gjorde den och sådana saker. Och vi jobbar extremt snabbt med utvecklingen just nu, måste jag säga. Går man in ena dagen så ser den inte likadan ut som den gjorde veckan innan. Det läggs på funktioner, features och såna här appar hela tiden. Vi går in lite djupare på det här. Varför ska vi lägga till all den här informationen då? Vi har ju endpoints. Det är ju givetvis oftast där någonting händer. Sen har vi mailen som är, eller var faktiskt, den största attackvektorn. Den är extremt stor. Sen om det är vulnerabilities och sånt nu, det vågar inte jag svara på. Men det är liksom där vi ser molnet också. Och containers och workload servrar, oavsett var de befinner sig, är de on-prem eller molnet? Ärligt talat, det är helt ointressant. Vi måste titta på vår miljö. Och om vi tittar på en endpoint, det är ju givetvis inte bra att den får en malware till exempel. Men våra workloads, våra containers är betydligt mycket mer sårbara och värdefulla oftast. Och det sista som Sean pratade om, nätverket. Där vi måste börja titta på vad finns det, vad har vi för enheter. Men också vad har vi, the known, unknown, the unknown, the unknown. Vad känner vi inte till? Helt plötsligt börjar dyka upp IP-adresser som inte är våra eller maskiner som inte är våra. Vi har till exempel Windows-servrar som vi inte kan skydda idag. Hur gör vi med dem? Allt det här bygger ihop, det ger oss en komplett bild av vad vi faktiskt jobbar med och vad vi behöver skydda. Det kan hjälpa oss att prioritera också, var behöver vi investera. Den här har vi tittat på. Attack surface idag, jag menar, för 2 år sedan när jag stod och pratade om sådana här, då diskuterade vi attack surface i form av applikationer. PowerShell, vad kan det göra? Oh, den kan obfuscate code, den kan göra massa roliga saker. Men attackytan är ju för varje applikation och för varje enhet, typ av enhet, våran internet, våra servrar, allting måste vi börja titta på och, ska vi säga, sätta ett riskvärde. Och det riskvärdet kan ingen konsult i världen säga att ni ska sätta 50 poäng på den här. Det kommer ju från företagen. De måste veta vad är viktigt, vad är inte viktigt. Våra applikationer, eller våra plattformar. Vision One i mitten. Det här är en bild av Vision One Risk Insight. Och det är bara för att visualisera och kunna hjälpa till. Dels får kunden en våran risk score över hur ligger de till. Använder de alla funktionerna? Vad känner vi till? Har de sårbarheter och såna här saker? Bara för att försöka hjälpa kunden att inse hur ligger vi till själva. Och sen kan man också jämföra det mot andra vertikaler. Man kan ju till exempel jämföra med company size och såna här saker. De numren skulle jag ta med en liten
nypa salt, men det är i alla fall bra att få en ungefärlig inriktning på hur gör vi egentligen med vår säkerhet. Och som vi kan se här ner till så är det ju liksom, vi har ju allt möjligt. Vi börjar titta på användare, vi börjar titta på e-mail, vi börjar titta på Kalle. Vi tar Claes som exempel. Claes, han jobbar mellan 8 och 5. Men om han helt plötsligt börjar logga in klockan 3 på natten från Kina, då kanske vi ska börja reagera. Thailand. Ja. Då är det helt okej. Då är Claes arbetsnarkoman. Ja. Nej, men allt det här spelar roll. Och att försöka sitta och göra sånt här manuellt. Jag kan skriva en statisk regel som hittar allt. Det är ganska enkelt. Den kommer slå på allt också. Men vi måste börja titta på dynamiska sätt. Vad är det som sker i våra miljöer? Vi måste börja analysera användarbeteenden, mejlbeteenden. Ja, allt det här. Och när vi börjar titta på sårbarheter. Vi pratade med en kund som... De hade ju Log4j-problem kan vi säga. De hyrde in 100 konsulter för att sätta sig och gå igenom varenda server som fanns i hela miljön. Här kan jag gå in och titta. Nu är det inte det här Log4j-sårbarheten, men jag kan gå in och titta på sårbarheten, se vilka maskiner som är utsatta och se vad har vi för skydd på det här då? Så, nu kan både CISO och liksom styrelse sätta sig ner igen. Det är det kan hjälpa till med. Nu kommer vi till någonting som jag tycker är extremt intressant. När vi nu har information om alla enheter och vi kan lägga till tredjepart som vi alla har pratat om idag, så helt plötsligt vet jag det mesta om enheterna. Jag vet det mesta om identiteterna för att säkra upp dem. Då kan vi börja titta på vad gör identiteter och enheter med olika appar och datorer eller data. Och utifrån det så kan vi börja ta dynamiska beslut beroende på allt det här. Vi kan börja sätta risk scores och vi kan börja automatisera och titta på Zero Trust som är den senaste applikationsdelen eller appdelen som lades till här. Om den vill komma där. Och Zero Trust tror jag är någonting som många kunder, det snackades väldigt mycket om det för 3 år sedan. Under pandemin så var det någonting som många var intresserade av. Men jag tror att det är först nu kunderna börjar komma dit och prata om det. Att vi måste börja titta på, vad kommer Claes in på för applikation? Ska han gå in och titta på sin mail via sin företagstelefon? Det är fine. Men sitter han på en kafédator i Thailand, loggar in på något osäkert sätt. Ja, men dynamiskt. Det här känns inte bra. Vi kickar igång en tvåfaktorsautentisering på honom. Verifierar det. Vi kanske stänger ner åtkomsten till att ladda ner attachments. Han får läsa sina mejl, men han får inte ladda ner någonting. Så det är någonting jag tror kommer växa väldigt mycket och som man kunder pratar mycket om. Det börjar dyka upp.